Nu ska Linni dricka ren jävla Koskenkorva. Och vi håller bakfull. Det luktar helt skumt. Usch, och det är helt pissvärd. Det filmar ut lite av jävla äckliga. Vi är precis bakfulla vakna. Jag ska dricka. Även Lovuk lyckas hon på sig klapp. Nu jävlar. Hela vodkan, det som är kvar. Usch vad det luktar. Men okej, okay, men är stark. Klunka, klunka, klunka. Oh my god. Jag håller på att spy. Man ser magen bara. Oh my god. Oh my god, det är fan äckligt. Kör på. Oh my god, du kommer dö nu. Det är fan lite om man är bakfull och man gör sånt här. Det är lite slump kvar.